Pettersson. Han står för Sandlund möjligtvis, men Etuhu tar bollen. Omo, inte offside. In här för Dyer. Och nu då? Skottläge igen. Ingenting den gången heller. Rejäl tackling. Vilken satsning. Titta, det är alldeles öppet där inne. Ny våg för Ösbå. Då bryter Etuhu. Sticker Bangura på djupet. Halmstad så kommer från 12 raka matcher utan seger. Ytterligare en så är det klubbrekord. Det här är ett tangerat klubbrekord som man har nu. Inget av de mer vackra slagen. Vi kan ställa om. Hur gick det med Ofori? Han blir liggande. Han kommer långt och han hittar också in centralt där Goitom. Kvalitativa som det ska vara när två topplag möts. Som den till exempel. Ja, oj, vilken boll till Blomberg. Vad händer i mitten? Goitom vill ha den. Här kommer Goitom! Och den letar sig fram. Den här bollen till det här läget då för Tinnerholm. Och så är det ju inte mål! Det är inte mål! Vilket läge för Malmö! Oj, vilket drama! Letros. Skottläge här kanske för Ishizaki. Och bra räddning Gustav Jansson. Ishizaki försöker placera bollen. Det visar ett gott självförtroende. Etuhu. Ishizaki. 23 år, född 92, Jean-Jacques Ogoi. Ja, det är fint av Goitom som avvaktar. Perfekt och får bollen. Samtidigt som två orange. Blomberg. Så att Saletro skulle fylla på det. Han skäller på honom och undrar vad var du någonstans när jag bara lade över bollen till. Liksom jobbar tillbaka och vinner bollen för. Goitom gör det där bra fram på Dickson Etuhu som rullar fram på Bangura. Här kommer läget för AIK. Lars Kramer med räddningen. Det kan komma mer. Hauksson matar på. Tänk för Baho idag. Hitta på någonting för AIK. Hauksson sätter. Det är lite bättre passningsspel och man har kommit fram till lite inlägg och ett och annat avslut, men totalt sett en väldigt svag halvlek från AIK med just det här alltså. Oj då. Starvas till Falkenberg, Etuhu med fart, Dickson Etuhu på en. Istället framför dem och så fylla på längs kanterna. Men jag tycker AIK har varit rätt så duktiga att bromsa upp det där kantspelet. Det har inte blivit så mycket för Djurgården där längs efter. Cathcart, Kazim Richards, Etuhu, strong play now, it's Simon Vukcevic,
helped on to Martin Olsen. Martin Jol, mislim da može da bude I te kako zadovoljan. Kako stvari za sada funkcionišu.